Hej och varmt välkommen till dagens avsnitt av Politikpratarna, en podcast av politik på enkel nivå. I det här avsnittet så har vi intervjuat Louise Aronsson från Tilia. Tilia är en ideell organisation som jobbar förebyggande för ungas psykiska hälsa. I intervjun kommer Lollo bland annat att berätta om hur viktigt det är att ungdomarna själva får föra sin egna talan. Så varmt välkommen säger jag att lyssna på dagens avsnitt. Hej Lollo och välkommen hit. Tack snälla. Jättekul att du vill vara här och gästa oss i våran podd. Eller att vi får komma hit ska jag säga. Vi sitter ju faktiskt hos dig i Tilias studio. Vardagsrum. Jättekul att ni vill komma hit. Att ni vill prata med oss. Ja. Och du var ju så snäll att mötte upp oss på... På två... Eller vad heter det? Vad kallar ni det? Pendeltåg? Tvärbana. Tvärbana. det finns tunnelbana, det finns pendeltåg och det finns tvärbana. Ja. Och vi kom ju helt fel. i Vetlanda har vi en station. Här i Solna finns hur många? Tre, fyra? Ja, Såna, ja, en, ja, du hör. Vi gick av fel Men allt lär sig. Ja, tack vare dig. Eh, vi brukar ju börja med något och säga något positivt i veckan. Eh, Marielle, idag får du börja. What? Ska jag börja ja, jag idag? idag? Ja, jag kuppar idag. Du tvingar gör du. alltid mig att börja. Ja. <laughs> Okej. Okay. Eh, jag fortsätter. Jag vill prata om eh, igår, vi åkte tunnelbana igår. <laughs> eh, och, så, och så satt vi där och jag vet inte hur det kommer sig men vi började prata med två tjejer på tunnelbanan, lite äldre. Och så började jag liksom läsa den här tunnelbanekartan bak och fram och upp och ner för jag satt åt fel håll. Ja, typ spegelvänt <laughs> blev det. Ja. Ehm, och så diskuterade vi, ja men vi kanske ska testa gå av i en annan station och de började lyssna lite på vår diskussion då och sådär. Ja men vi testar gå av där så kanske det blir närmare. och de var alltså är ni säkra på det här? Ja men vi måste ha lite utmaning i livet typ och vi brukar gå av vid Ja gull, gull, gulligulligullan tjoho! Och hon började sjunga med! Och hon bara gulligulligullan gull Det var så kul! Hon vad vi skrattade! Bara, Gullmarksplan eller något hette det. Ja, ja. Jättekul var det! Jag började sjunga, jag var nog lite hög på livet. Ja, alltså ja. vi hade klarat av två intervjuer, det var ett högt speed hela dagen, vi var supertrötta! <laughs> Och <sen laughs> väldigt Och så lätt hon bara, ja men, ja, men ska ni då? Eh, ja men till typ eh, Globen, Vad eh, ska vi gå av då? Vid eh, Globen? Ja men alltså vad ska vi gå av då? För vi tänkte gå av eh, vid den här stationen. Hon bara, är ni så gå vid Globen? Ja fast alltså vi ska ju, ja vi ska till Globen men vi hade ju tänkt att gå av här för att komma till Globen. vad ska vi gå av närmast? Men ni ska gå av i Globen! Aha vi ska gå av i Globen. Ah, ja, alltså stationen heter Globen. Vi <laughs> är förvirrade. Storstaden, here we come. Ja, ja. <laughs> Men så himla trevligt folk. Ja, alltså, så, I Stockholm. På det viset passar Stockholm oss jättebra, för att vi är väldigt sociala. Vi gillar att prata med människor, såhär random människor som man bara möter, som får spontana samtal med. Ja men som börjar sjunga med en och ja. du Åh oh, vad härligt! Hemma ja, ni har hade har fått den upplevelsen? Ja. ja det känns helt fantastiskt. I all stress med, för alla stockholmare är man måste springa!” Det är ju hela två minuter kvar till nästa tåg, Vi måste springa in och med det som är nu. <laughs> vad tar det lugnt. <laughs> Kom ut till Vetlanda så ska vi liksom hjälpa er liksom varva ner. Där kan man inte stressa. Ja, det går i tåg om dagen. Ja. <laughs> Skönt. <I denster. laughs> ja. Ja, men du Lollo, vad har du haft för positivt i veckan? Åh gud, det har hänt så mycket alltså, bra i veckan. Ehm. I måndags började vi med att lämna över ungas beställning till samhället. Det är ett... Man kan kalla det ett projekt kanske. Där vi tillsammans, alltså då tidigare, tillsammans med Sveriges Elevkårer och Maskrosbarn, alltså unga representanter, har tagit fram så här, vilka förändringar de vill se för psykisk hälsa. Och det här började redan förra året. Och så har de träffats och bollat och tagit fram olika typer av förslag, som då har lyfts tillsammans med Sveriges psykologförbund och nationell samordnare på området psykisk hälsa. Så vi lämnade över det här i Rosenbad till socialminister Annika Strandhäll. Och det var jättehäftigt, för det var ju såklart unga själva, som lämnade över det här, för det är ju bara de som är experter på den här situationen. Och det var en sån otrolig respons i media. Det är ju inte det som räknas på det sättet, men så som media rapporterade kring det var verkligen att unga själva var experterna. Och de ville liksom inte ens ha en kommentar från någon annan vuxen eller inom citationstecken expert på unga situation. Utan de ville verkligen höra unga själva och det var så fantastiskt att de... Att vi har kommit typ så långt och ja. se den responsen som blev. Alltså jag får säga risningen ja. när du berättar. Du har... Ja men det är så sjukt. Ja. Det, är verkligen, det är så tydligt att det faktiskt sker ett skifte. Där mm. unga börjar bli mer och mer tagna på allvar. Mm. Eh, och när de får lämna förslag som är grundat i deras situation, då kan ju faktiskt, om nu regeringen väljer att gå vidare med de här förslagen, eh, så kan det ju faktiskt hända att förändringar sker, som gör det bättre för unga idag, vilket är helt fantastiskt. Så, ja. Uh, ah, så sjukt, så peppat. Liksom. Kul. Mm. Kul Bra jobbat, ja. säger jag då. Ja, alltså fint. bara komma på en sån kampanj, ungas beställning, alltså den är ju... Och där ska vi ge verkligen cred till nationella samordnare och Sveriges psykologförbund, som mm. har jobbat såklart då med ungas psykiska hälsa väldigt länge, eh, och själva bara, varför får inte unga bara berätta vad de behöver? Och sen kan vi vuxna eh, komma på hur, utifrån mm. ungas behov. Eh, sen är ju vi andra tre ungdomsorganisationer är ju verkligen drivande i att unga ska komma till tal hela tiden. Men att tillsammans gå in och skapa det liksom, känns mm. så fint och att det faktiskt lyft också till regeringsnivå. Det. Ja, det, det var är roligt. Ja. ja, verkligen. Ja, det det värmer det var, det var mitt hjärta mm. att höra. Det var lite mm, bättre än min guldan <laughs> kände jag. Men det är bra, här blandar vi. <laughs> Hur <är det> allvar? <laughs> ja, precis. ja, men mitt positiva i veckan är, ja, men, jag kommer i sådana här olika faser i livet. Jag är speedad, jag är positiv och liksom ser alla möjligheter. Men sen dippar man ju till slut därifrån och då ser man alla hinder. Och då är det så lätt att fastna i de här hindren och inte lyfta blicken och liksom, ja, men se målet istället. Men varje gång jag känner att nu börjar det liksom gå ner, då brukar jag ta fram min favoritbok, Kay Pollack. Att välja lycka heter den. Och Den hjälper mig ju oerhört. Och nu känner jag att jag är halvvägs in i boken. Och nu, nu börjar jag se alla möjligheter igen. Nu börjar jag liksom boosta upp mig själv. Alltså, så att, och så Det upptäckte vi igår. Vi diskuterade igår, Marielle och jag, när vi gick ut och lunchade och firade dagen lite och sådär. Ja. Så det, så det är mitt positiva i veckan. Mm. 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 Det jät märks jättestor skillnad. Och det är ju så positivt med för att vi umgås ju, alltså vi nästan sitter ju ihop hela mm. dagarna. Typ. Ja. Pratar hela tiden. Och, så det blir ju så lätt att man vill liksom drar ner varann mm. Så nu när du börjar liksom ta upp dig, då liksom drar ju du med mig också. Och du får mig att, ja ah, just det. Fan ställ om dig nu. Skärp dig Marielle. Ja. <laughs> Tänk rätt. Så det är jättebra. Jag, för jag sa det innan när vi gick av vid fel station då, och så blev du lite irriterad. Jag bara, men du är inte störd av den anledningen du tror. Det är liksom ett mantra som går i mitt huvud. Jag var nej! Jag är störd på att du tror att du har rätt. Ja. Ja. Ja, det är men, det. Jag Ja, men nu ska vi, idag har vi ju dig Lolo mm. på besök, och vi ska prata om Tilia och er förening. Mm. Kan du inte förklara lite i korthet, vad, vad, vad är Tilia för någonting? Och berätta om dig själv också. Ja, mm. jag börjar med Tilia. Eh, Tilia är ju en ideell organisation, som jobbar för unga psykiska hälsa. Eh, och vi har ju egentligen två ben kan man säga, som vi står på. Ett som är vårt primära, det är huvudsakliga, det är att vara ett medmänskligt stöd för unga eh, som på något sätt mår dåligt. Eh, och att det stödet hela tiden ska grunda sig på vad unga själva vill ha. Eh, och Sen har vi en annan del som vi kallar påverkansarbete. Eh, och Det handlar helt enkelt om att lyfta eh, både det vi möter i vår stödverksamhet som eh, unga åt, alltså återkommande berättar om. Så här, ja, men vi ser att det här är en samhällsstruktur som verkligen påverkar unga negativt. Så försöker vi lyfta det med, mot politiker och beslutsfattare men framförallt att möjliggöra utrymme för unga att komma till tals i de här frågorna som rör dem. Och sen en hel del utbildning och föreläsningar kring ämnet. Både vad gäller att få ord för det som pågår hos en, att förstå vad psykisk hälsa och ohälsa är och få lite verktyg i hur man kan hantera det. Men också mot till exempel Eh, ja, lärare, eh, idrottstränare, eh, vårdpersonal och så vidare, om bemötande och hur unga faktiskt vill bli bemötta. Mm. Det är lite kortfattat och i stödet jobbar vi då med en eh, chatt, som är öppen varje kväll året runt. Mm. Eh, dit man kan vända sig såklart, helt anonym, eh, som bemannas av volontärer, som har egen erfarenhet av psykisk ohälsa, alltså på något sätt. Och den chatten kommer man åt på tidliga.se kanske? Foreningentylia.se. Foreningentylia.se. Och där har vi också lägeverksamhet och vi har, eh, kommer ha stadgrupper i sommar eh, online med fokus på självkänsla och vi sänder live på Instagram och håller på ganska mycket. Gud vad roligt. Mm. Ja. Du pratar mycket om psykisk ohälsa och psykisk hälsa. Mm. Vad väljer ni helst att använda för begrepp? Och varför? Alltså. Alltså. Det är olika, det beror på vad vad en pratar om egentligen. Eh, men i generella drag så är vi arbetar vi ju för psykisk hälsa och kanske inte mot psykisk ohälsa. Mm. Eh, för psykisk ohälsa kommer att drabba vissa. Vi kan inte förebygga allt. Eh, och då är det viktigt att vi jobbar för psykisk hälsa, att vi försöker stärka unga och att vi ser till att de insatser som finns är grundat i ungas egna behov. Liksom. Mm. Hur mm. kommer ditt engagemang in i detta? Alltså, hur kom du i kontakt med Tilia? Och liksom... Lång historia kort. Ja, sen jag var väldigt liten. Eh, reagerat väldigt starkt på orättvisa. Mm. Eh, och kände att jag inte, att jag liksom inte vet riktigt hur jag skulle, jag har fattat ganska tidigt att jag är ganska privilegierad. Eh, men inte förstått hur jag ska använda det på ett konstruktivt sätt och har reagerat och sett väldigt mycket när kanske andra runt omkring mig har varit illa. Bara så liksom i skolan eller vad det nu har varit. Och inte riktigt hittat sätt att kunna hjälpa på ett sätt och jag känner att nu kanske den här personen har det bättre. Så dels har jag alltid haft det drivet liksom. Men jag har själv erfarenhet av psykisk ohälsa. Så där kommer ju min förståelse och börja inte engagemang i Tilia. Men idag är det inte det som är drivet, utan mitt driv ligger i att unga ska få det stöd de behöver. Och, mm. alltså, det ska finnas någon där eh, i de perioder, oavsett om det är inom situationen, liksom bara livet som ger ont, eller om det är psykisk ohälsa. Där ligger mitt driv idag. Liksom. Det är en svår... Alltså det borde vara svårt att veta mm. om det liksom är, är det psykisk ohälsa eller är det, det livet bara? Mm. För life happens så är Exakt. det ju. Och man ja. måste ju få gå igenom livet också. Ja. Och det är ju jättesvårt att veta skillnaden. Exakt, och det, och det är ju mm. typ en av de vanligaste frågor vi får när vi är ute och föreläser. Speciellt för eh, unga själva. Liksom. Mm. Att hur vet man? Och det kanske man inte alltid vet och inte alltid heller behöver veta. Eh, utan det man kanske behöver veta är att man alltid har rätt att prata med någon om man själv vill det. Man har alltid rätt att få tiden oavsett vad det nu är som mm. skaver eller gör ont. Liksom. Mm. Ja. Eh, men namnet Tilia, mm. hur kom ni på det? Eh, Tilia står, det är trädet lind på latin. Ja. Och Det trädet har hjärtformade blad som symboliserar den tryggheten som tidliga ska erbjuda. Men det här lövet har också taggar runt om som är för den självkänsla man bygger upp hos oss, eh, för att ja, tro på sig själv och till sitt eget värde som individ, bortom prestation eller utseende eller vad det nu kan vara. Alltså det är verkligen tilltänkt. Alltså namnet, är verkligen, ni har verkligen funderat ut den. <laughs> <laughs> namnet kom till innan min tid, ja. men det finns en bakgrund, ja. <laughs> <laughs> verkligen. Men om man ska förklara psykisk ohälsa då på enkel nivå, mm. hur hade du förklarat det? Alltså <laughs> psykisk ohälsa är väldigt komplext, eller psykisk hälsa som begrepp. Eh, så det är svårt att förklara det enkelt mm. och det finns ju ingen så här enhetlig definition. Eh, bara man kollar liksom runt om i världen också så använder alla väldigt olika termer. Eh, så det är svårt eh, men vi brukar säga att det kan vara allt ifrån psykosomatiska besvär liksom när det börjar, skulle kunna börja bli psykisk ohälsa. Och, och psykosomatiska besvär innebär egentligen ja, men att det tar fysiska uttryck på kroppen. Kanske genom återkommande huvudvärk, ont i nacke, axlar. Man kanske spänner sig i liksom för att man är stressad. Eh, ont i magen och så vidare. Det kan vara liksom, tidiga tecken på att att det inte riktigt där som det ska. Mm. Eh, men sen kan det ju vara allt ifrån liksom sjukdom och diagnoser, som depression och ätstörningar till exempel, och då börjar vi hamna i begreppet psykisk sjukdom. Eh, något som man då kan bli frisk ifrån. Eh, så det, det kan liksom vara allt däremellan, men vi jobbar ju främst med det vi kallar mellantinget. Mm. Och det är ju främst de som kanske inte är tillräckligt sjuka för vård och behandling, men som ändå behöver och hjälp att hantera sin vardag. Så det kan ju vara att man bär på väldigt mycket oro, ångest, kanske känner sig stressad. Av olika anledningar såklart. Eh, ni, det, är ju, det är ju unga människor ni till mm. främst. Vad tror du är liksom, grundbulten i varför det uppstår? Alltså, kan du se ett stort, liksom, men hade vi gjort så här så kanske det hade förebyggt. Eller, alltså, vad ser du för problem för dessa ungdomar? Jag tror att det är farligt att spekulera, för att vi vet inte vad det är. Mm. Eh, och det är alltså lika många varför, eh, på varför psykisk ohälsa uppstår, finns det som det finns individer. Och vissa har flera varför, och vissa har inga varför, mm. utan det bara uppstår. Eh, så det är nog farligt. Det vi nog behöver titta på snarare är samhället i stort. Det finns väldigt mycket normer, krav och ideal som pushar unga in i destruktivitet. Liksom. Snarare att vi behöver se över samhället och samhällets strukturer. Vad lever vi för värld? Liksom? Det kanske är snarare är samhället som är sjukt än individen. liksom. Ja, precis. För jag tänker att om man kollar statistiskt, så mm. ökar ju psykisk ohälsa. Alltså, det blir liksom inte bättre. Och, och men det sägs ju då att nu har vi BUP och de sätter in insatser, mm. men ändå så tänker jag att men, är det verkligen det som behövs, eller är det att liksom sänka kraven? Alltså, Idag om man med när jag gick i skolan, så var det här, ja, men till exempel det här nya betygssystemet, mm. som är alltså rätt så hård press på ungarna, att de ska prestera, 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 prestera. Eh, nu tar jag upp detta, mm. för vi har reflekterat mm. lite kring detta, i något avsnitt, mm. när vi tog upp psykisk ohälsa. Mm. Men där kan jag ju känna att, jag blir lite mörkare. Jag, jag blir sån här, nej, mm. låt barnen vara barn. Mm. Men nu är det till och med på förslag att förskoleklassen ska bli nya ettan. Liksom. Mm. Att de inte ens ska få gå en förskoleklass innan. Exakt. Och liksom, för det första vet vi, alltså, Folkhälsomyndigheten rapporterar ju att den psykiska ohälsan ökar. Mm. Men vi vet egentligen inte riktigt, för det de rapporterar är ju främst psykosomatiska besvär, vilket inte alltid är psykisk ohälsa heller. Nej. Och vi vet inte om det kanske har varit så här under längre tid, bara att vi kanske pratar mer om det nu. Så vi vet egentligen inte riktigt vad som händer, utan det viktigaste är ju att unga säger att de mår dåligt och eh, att vi agerar utifrån vad de vill ha. Liksom. Mm. Sen kan man spekulera kring betygssystem eh, som många av våra ungdomar nämner inte alls är bra. Men risken när vi pratar om det, och speciellt kanske i politiken, är att okej, okay, det är betygssystemen som är problemet. Då ändrar vi det och sen kommer alla unga må bra. Ja, så det, är det är ett, ju inte. ett större liksom, samhällsproblem, där till exempel många av våra unga berättar om att, så här, ja men då blir jag ifrågasatt, alltså, oavsett betygssystem eller inte, mm. så blir jag ifrågasatt varför jag kanske inte har presterat mer, eller varför jag inte vet vad jag vill bli i mm. min framtid, eller har eh, alltså, kommit på vad livet är. Liksom. Vi ställer väldigt höga krav i samhället i stort. Så det är snarare kanske ett prestationssamhälle än ett betygssystem enbart. Ja, då det, men det kanske, kan ligga något i ja, det. Och då kanske det är bättre att jobba med individen då istället. Kring mm. Hur man ska klara av det som händer runt omkring. Exakt. Så att man själv ska må bra i, i det här samhället. Ja, ja, ja för nu exakt. är vi ju väldigt bra på att oh, men du ska göra det här och du måste få mm. betyg i det här. Men inte någonstans så, så hjälper vi ju dessa barn och ungdomar att okej, okay, så här hanterar du den här pressen. Nej, så, här, så här vårdar du dig själv. Ja men det är ganska sjukt att vi egentligen är. Det är ju ingen vuxen, alltså om vi tänker liksom i arbetslivet och så vidare, som utsätts för den utvärderingen nästan varje dag. Nej. Och samtidigt göra det när du är ung och, och eh, många känner ju att det kanske är en jobbig tid, man vet inte riktigt vem man är, man är på väg att formas eh, till liksom en vuxen individ. Eh, och, ah, och dessutom inte få verktyg att hantera det. Det är mm. ganska bisarrt. Och då är det ju så här så frågar vi varför unga mår dåligt. Mm. Liksom. Snarare så här, Ja, hur kan fråga unga själva, hur kan vi göra det bästa möjliga för er? Är det så att vi behöver ha betyg i en viss årskull? Ja men då kanske vi måste ge unga självkänsla verktyg för att kunna jobba upp det så ja, att man precis. förstår. Jag har ett värde som person som inte ligger i mina betyg. Mm. För börjar mitt värde ligga i mina betyg då blir det ganska snabbt destruktivt. Ja. Eh, och När vi hela tiden premierar unga för vad de gör och nu säger jag vuxenvärlden, men vi generellt vuxna är ju väldigt bra på att också premiera varandra för det vi gör. Och då visar ju vi unga att det du gör är det som spelar roll, inte den du är. Precis. Ja. Så det handlar ju väldigt mycket om strukturer, men framförallt att vi lämnar unga utan verktyg. Mm. Vilket är ganska sjukt. Hur tycker du att man ska jobba med unga tidigt? Alltså vad tycker du det ska finnas för verktyg? Dels är ju kunskap ett verktyg. Det får man inte glömma bort. Eh, och Det är därför vi jobbar väldigt mycket nu med till exempel, eller har gjort sedan start, men är lite mer fokuserade på det just nu, med att få in psykisk hälsa som begrepp i läroplanen. Vi vet att det finns skolor som pratar väldigt väl om det här, liksom, men det gäller inte alla barn och unga och det måste göra det tidigt. För får man kunskap om vad psykisk hälsa är, så kan man också få en kontra till vad psykisk ohälsa är. Mm. Och vet man hur en skulle kunna hantera oro, stress och ångest men också kunna reagera själv på att det jag känner nu, det här är ångest och jag kanske börjar prata med någon. Och det kanske inte är vårdbehandling behandling jag behöver men jag vet i alla fall vart det finns trygga vuxna att vända mig till. Det skulle ju kunna gynna väldigt, väldigt många unga. Till exempel la vi ut ett blogginlägg igår från en av våra volontärer, i saksom som så tydligt beskriver det här som vi hör om och om igen. Att så här, sitter han och har, eh, mår väldigt, väldigt dåligt. Eh, men har ingen aning riktigt om vad det är. Han har inte ord för att liksom kunna prata med någon. För han, han känner att det är något som är fel men vet inte vad. Mm. Och sen liksom, i tvåan på gymnasiet är det första gången han möter begreppet psykisk ohälsa. Och förstår ju direkt, bara, men shit, är det här. Som är, och det anmärkningsvärda är att det är en psykologilektion, det är inte någonting som alla får läsa. Och han går i tvåan på gymnasiet. Då har han suttit liksom med ungefär ett års lidande utan att veta vad det är. Och när han får veta det så sjunker ju, för honom då, så blir det så här: shit. Det är det här som är, det är det här som händer. Och han har ett bra nätverk runt omkring honom som hjälper honom då. Men vi har ju så många sådana historier som ja, kommer till oss. Så att ett sätt är ju verkligen, vi måste börja med kunskap. Har man inte ord för det kan man inte prata om det. Det är ju liksom mm. jättebasalt. Och har du, kan du inte prata om det då är det ju jättesvårt att också be om hjälp. Ja precis, det tänkte jag med. <laughs> <laughs> ja. Ja. Jag, jag har reflekterat lite över detta med att givetvis så ska mm. man bygga på kunskapen, medvetenheten så att man redan i tidig ålder vet. Symptomen och känner jag så här så kan jag gå och prata med någon. Mm. Men jag tänker också på det här. vi har ju olika personlighetstyper. Mm. Eh, säga att du är en introvert person. Eh, alltså du är inte så social och du är lite mer tillbakadragen och ja men lite sådär. Mm. Eh, men det betyder ju inte att det är fel på dig. Det betyder ju inte att du har psykisk ohälsa. Det betyder inte att du är psykiskt sjuk. Mm. För att du är en introvert eller extrovert. Extrovert är ju att man är väldigt social och utåtriktad. Så, pratar mycket. Eh, men jag tror också det är minst lika viktigt att man pratar, att man får lära sig om att det finns olika personlighetstyper och den, alltså hur man själv är som person. För mm. Då tror jag också det hjälper väldigt mycket att komma till acceptansen att jag är den jag är och det är helt okej. Okay. Mm. Och du är den du är. Och det är också helt okej. Okay. För bara för att jag tycker att wow den där personen är jättesocial. Men det är inte jag, det är fel på mig och jag mår dåligt i sociala sammanhang. Mm var fast det är helt okej. Okay. Men om man vet om då att man får vara sån och mm. det finns fler som är såna, då kanske man också mer landar i samhället. Och också om man tar skolan som exempel, den är ju väldigt formad utifrån, eh, det är inte fel, jag vill bara poängtera det, att vara introvert eller extrovert. Eh, men det är olika typer av personlighetstyper som du mm. beskriver, som hämtar energi på olika sätt. Eh, och vi har format hela skolmiljön i princip efter en extrovert personlighetstyp. Ja. Vilket gör att automatiskt att typ, ja, nästan halva befolkningen kommer känna sig fel i skolan på ett eller annat sätt. Mm. Och bara så här att vi vet om det, det är jättebra att ge information men vi måste också forma då miljön så att den passar alla oavsett personlighetstyp. Ja men precis. Också, så att ja. Det, Man måste den jobba. introverta inte behöver inte ta ett ansvar för det hela tiden Nej. heller. Å andra sidan. Liksom. För det är ju viktigt för de som nu är extroverta och ja, introverta med för delen de att vet att det finns en motsats. Mm. Och hur... Ja men, ja men det är okej att du är introvert och hur ska jag förhålla mig till dig? Mm. Vad mår du bäst av? Hur ska vi kommunicera? Mm. För att Ungdomar är ju mer sådär, de, de tänker ju oftast kanske inte längre av vad näsan räcker många gånger och bara dömer ut andra människor. För att de inte är som en själva eller kanske för att de själva är osäkra i mm. sig själva. Alltså man måste nog bara få och lära sig. det är ju vuxna också ganska. Ja, men, ja absolut. Men det, det börjar ju såklart. Ja. Men det börjar ju så mycket i ung ålder för att man får den här samhällspressen. Mm. Och så hänger det ju med sen. Ja, man följer ju de oftast ja. normer som finns. Och det är ju samhället i stort som skapar dem, så ja. det är klart att vi alla vill ju passa in på ett eller annat sätt, så mm. man följer ju dem. Liksom. Men om man kollar politiskt, hur mm. hade, vad hade du velat att politikerna gjorde och tittade på? Alltså... Mm. Typ, ja det här är min lösning på hur vi ska liksom... <laughs> jag tror det är fortfarande svårt att komma med en lösning för att psykisk hälsa och psykisk ohälsa är så pass komplext och vi måste våga anta komplexiteten för vad det faktiskt är. Ehm, och det spelar kanske inte så jättestor roll egentligen vad jag tycker utan snarare vad våra unga tycker. Och där är ju psykisk hälsa, liksom, utan att vi pratar psykisk hälsa i skolan så spelar det inte riktigt roll med alla andra <laughs> saker vi gör för att har man inte ord för det kan man inte prata om det och därtill inte söka hjälp i samma utsträckning. Och kan man söka hjälp tidigt när man börjar känna av det, så är det ju mycket lättare för folk runt omkring också att stötta. Mm. Men av några av de här förslagen mm. du lämnade över nu, mm. kan, du, kan ja. du ge några exempel? Det som unga själva då har kommit fram till, nu blir jag lite person för unga, men mm. jag var ju med under workshopen. Så att ja kan prata om vad de har sagt. Det var ju dels att prata om psykisk hälsa i skolan, men också andra delar av livet. Att få mer... Vi lär oss ju liksom eh, att vi behöver äta, sova, eh, ta hand om våra kroppar liksom, rent fysiskt, men vi glömmer bort att prata om det psykiska. Och det handlar ju inte bara om ohälsa, utan faktiskt också om hälsa. Eh, så att det måste liksom vävas in och bli naturliga samtal. Och många unga vill ju att det ska integreras i alla ämnen. Eh, att det inte bara ska vara så här Och så har vi en timme i veckan där vi pratar om det här. Utan faktiskt att man kan prata om det i naturkunskap, i samhällskunskap, idrott och hälsa. Det finns massa ämnen där man naturligt skulle kunna nämna det här för att integrera det. Och inte göra det till ett liksom, sidospår. Sen är det ju många unga som också eh, anser att man behöver få verktyg att hantera. Alltså livet kan vara stressigt och så vidare. Men hur hanterar jag det då? Mm. Liksom, och då finns det ju olika typer av verktyg att använda och självkänsla är något som kommer upp i och med att det går ju att jobba upp, mm. att känna. När man lever i det här prestationssamhället, att få något typ av verktyg, även om det är samhället i stort också, som måste förändras. Så det är ju liksom en grej. Sen kommer det kommer upp massa och jag drar bara några utdrag ur det här. Men sen till exempel då att vi har de här hälsosamtalen med elevhälsan. Mm. Och då är det ju, Vi kollar liksom, längd, och vikt och ryggrad. Och Det är ju i sig inte alltid heller jättehälsosamt. Att hålla på och äh, prata om vilken vikt som är rätt och så vidare. När man är i den åldern där kroppen förändras väldigt mycket. Ja. Eh, och kommer förändras olika. Och så här, ja, Vi har många exempel på det där kanske inte alltid är helt, helt bra för den psykiska hälsan heller. Men... Uh, unga vill gärna att man pratar om psykisk hälsa. Även som så här checkar in lite i måendet och så vidare. Sen kommer inte alla kanske känna att jag vill berätta exakt hur det är. Men bara att få frågan och veta att någon där kommer vilja lyssna när du är redo. Och att man gör det en gång per termin. Från det att man börjar skolan till sista året på gymnasiet. Just för att det händer så mycket hela tiden. Så måendet kan skifta väldigt fort. Eh, så det borde vara lite lika naturligt. Jag vet att Kerstin Newelius nationella samordnare eh, var med tillsammans med Jackie, en av de ungdomar som har lagt fram beställningen till samhället. och var med i Aktuellt i måndags eh, och berättade om det här. Och då frågade journalisten i, i TV då, liksom, men varför är det så viktigt att vi pratar om den psykiska hälsan i de här hälsosamtalen? Eh, och det är ju även med de som mår bra. Mm. Mm. Och Hon svarade ja, vi kollar ju rygg på alla men det är inte så många som har sned rygg och det är så, så här, on, liksom. Man <laughs> bara, ja, <laughs> exakt. Mm. Det är ju för att bara erbjuda, erbjuda liksom, möjligheten och att sätta det på tapeten. Ibland om någon får den frågan kan det ju vara så att man bara shit, jag kanske inte mår så bra, men jag kanske inte säger det till dig men jag märker ja, det, det sätter själv. sätter igång ja. Ja. Ja, Sen är det jätteviktigt att elevhälsan då äh, bemöter det här på ett bra sätt. Ja. Och, är de trygga vuxna och att man har förståelse också, för att alla kommer inte klicka, och då kanske jag inte vill öppna mig för just dig. Det måste eh, finnas någon annan. En följdfråga på den då. För att, eh, eh, jag kommer inte ihåg vilket parti det var nu, men det, vissa partier förespråkar att elevhälsan ska ha samma huvudman som resten av sjukvården. Mm. Alltså att man bryter ut dem från kommunen och sätter in dem ja, regionalt mm. eller landstingsmässigt, då, så att de tillhör sjukvården. Mm. Tror du det är bra eller dåligt? Um, tror du det spelar någon roll? Jag tror att det som spelar, alltså hur man väljer att göra det, det är klart att jobbar vi i skilda stuprör, så kommer folk falla mellan mm. stolarna, liksom, mm. och hamna i någon typ av glapp där man inte riktigt får rätt hjälp och stöd. Så det bästa är ju att eh, jobba ihop och tillsammans, eh, och att vi har unga i centrum. Sen får ju liksom, om det är så att man behöver vård och stöd, då måste ju det röra sig runt den unga. Och den unga kan inte behöva röra sig runt mellan system och försöka förstå allting, samtidigt som man kanske inte mår bra. Eh, så det, Sen hur man gör och vem som ska vara huvudman, det är kanske inte mitt ansvar att svara på. Eh, men det viktiga är att det blir lätt för unga. Mm. Och Sen får man skapa de system som behövs för att det ska bli lätt. För min erfarenhet, alltså nu är jag från sjukvården och jag har mm. personlig erfarenhet, för jag är ju bonusmamma till en, till en tonåring, som har blivit diagnostiserad med ADD. Mm. Det blev han när han gick i sjuan. Och han har gett tillåtelse att jag ska få prata om detta. Så jag bara säger det. <laughs> Men där, vårt problem, det tog, det tog många år innan vi fick en diagnos på han. Och problemet där är, kommunikationen mellan kommunen och sjukvården, alltså mm. reg regionen. Mm. Eh, remissen försvann, det, liksom, det hände liksom ingenting. Mm. Och hade inte vi haft en sån bra kontaktperson på BUP då, mm. som bara drömde även i bordet, att nu får det vara nog. Hon ringde skolan själv. Liksom, mm. nu, nu måste vi ordna upp mm. detta så att vi får detta att funka. Mm. Eh, så jag bara tänker, det är så, ja, man hör ju andra historier också, av vars barn blir drabbade mm. av detta. Och nu var det på tapeten då, rent politiskt, om man skulle fundera på vem som, vem som ska äga detta. Alltså om det verkligen är så bra då att elevhälsan ligger där den gör, eller om den ska ligga mer övergripande, så att man får det mer samordnat i sjukvården också. Och det är ju ett av, den här beställningen som unga själva gjort, så är ju alltså att det ska vara samlat. Mm. Det är ju en, en av de huvudpunkterna, att det måste vara enkelt, det ska vara en väg in. Och så vidare och så vidare. Idag finns det ju, bara för barn och unga, finns det typ sex olika instanser som gör ungefär samma sak. Ja, det är, för, är jätteförvirrande. Det, det är extremt svårt att orientera ja. sig. Även för mig som jobbar med det här dagligen, så är det ibland svårt att vägleda, för att det ser olika ut i olika kommuner och landsting ja. dessutom. Så att vi skapar system i typ en konsekvens av politiska kompromisser, vilket blir ganska negativt för barn och unga. Ja, det blir eh, de som får ta exakt. konsekvenserna av ja. det. Och någonstans måste man ju också förstå att eh, mår jag dåligt, då ska jag mötas av en trygg och varm famn. Eh, om man nu vill ha en kram, det kanske man inte vill. Mm. Eh, men någon som <laughs> lyssnar och ger en respekt och tar den på allvar oavsett vad det är för problematik man har, mm. eller utmaningar. Eh, och att det är enkelt. Och att man inte ska behöva bli hänvisad vidare. För varje gång en ungdom blir hänvisad vidare, så märker ju vi också att risken ökar såklart, för att någon faller mellan stolarna. Att en remiss inte kommer fram till exempel. Och det ger oanade konsekvenser för unga psykiska ohälsa. Mm. Verkligen. I detta fallet så blev det liksom en fördröjning av hans diagnos. Och det blev nästan upp till ja, men ett års fördröjning. Och det är ju liksom inte okej. Okay. Men nu, nu fick vi ju ändå hjälp till slut. Och, alltså, och, och att hon då på BUP drömde den även i bordet där, det räddade ju hela hans skolgång. Mm. Han gick ut nian med kompletta betyg och, mm. liksom, och mådde bra. Alltså, liksom, vi, vi vände det mm. där. Liksom. Och det ska inte behöva hänga egentligen på en person. Nej. Som det i det fallet kanske gjorde, ja. lite mer specifikt. För det hör ju vi också ofta. Det är ju liksom inte alltid det spelar roll om det är om det var en eh, studie och yrkesvägledare, en kurator eller en psykolog personen pratade med. Mm. Utan har någon pratat med en person som har lyssnat, tagit individen på allvar och funnits där, då har personen inte en yrkestitel utan ett namn. Mm. Och det är genomgående i hela processen. Sen är det klart att i vissa fall krävs det någon med en viss typ av kunskap utifrån den utmaning man står inför, eller problemet. Men det viktiga är att komma ihåg att de flesta behöver någon som lyssnar. Mm. På eh, riktigt liksom. Vill bara flika in BUP, BUP, det är barn och eh, ungdomspsykiatrin. För er som inte vet vad det är. Så att vi bara ut det. För det är inte självklart för alla. Eh, jag, när jag var liten, mm. eller ungdom, så jag säga. På gymnasiet så, jag, alltså jag har dåligt jättedåligt också. Mm. Så nu pratar jag från mitt ungdomliga jag. Eh, jag fattade nog inte riktigt själv hur dåligt jag mådde. Eh, Mamma fick mig till att gå till en kurator. Och jag var väl lite sådär, jag fattar inte varför. Någonstans gjorde jag kände att jag inte mådde dåligt, kunde inte sätta fingret på vad. Jag visste inte riktigt vad, vad psykisk ohälsa var då. Mm. Alltså så. Mm. Så det, det handlade nog om det. Men så sitter jag hos kuratorn och bara... Vad fan är det här för idiot framför mig? Alltså jag var ju så ilsken inom mig. Jag hade ju en ilska. Och jag, jag förstod liksom inte vad jag gjorde där, vad, vad det skulle gå ut på. Så jag tror också det är viktigt att jobba med hur kuratorerna jobbar med ungdomar och förklarar, Så här kommer jag att jobba med dig för att jag kommer sitta och ställa frågor till dig. Jag kommer fråga, varför då? Varför då? Varför tror du det är så? Varför tror du det är så? Hur är det när du var liten? La, la, la. Jag bara varför ställer hon varför? Jag är ju här för att veta varför för att du ska berätta varför. Jag vet ju inte varför. Mm. Så varför frågar du varför? Mm. Jag var jättearg, sen gick jag inte dit mer. Nej. Och det var lite synd för där blev jag lite tappad. Mm. Hade någon förklarat det för mig så hade jag ju gått kvar och kunnat må bättre i mycket tidigare mm. ålder. Nu när jag är vuxen så har jag gått eh... Jag har gått till psykolog. Mm. Och nu är jag vuxen, jag är lite mer, eh, ja men mogen i huvudet och fattar att jag ska hålla ut detta mm. nu så jag verkligen förstår. Och jag var förbannad. Mm. Hon, en psykolog, och frågade, jag bara sluta fråga varför. Hon bara men Marie, jag måste fråga varför. Men då, började, då kunde jag ju ställa de frågorna som kunde förklara varför hon jobbade mm. som hon mm. gjorde. Och sen när det hade gått rätt många gånger så frågade hon, ja men hur mår du nu? Och sa. Jo men jag tycker att det funkar bra och jag ska ärligt säga att jag var riktigt förbannad på dig i början. Hon bara jo, jag kände det. <laughs> men alltså, den, just att skapa medvetenhet om att de, hur de jobbar. Mm. Man tappar ju ungdomarna för att de bara vad gör jag här? Vad är det för skit? De hjälper inte mig. Man blir ju så avstängd. Exakt. Ja. Och bemötandet och tydligheten och informationen är ju såklart avgörande. Ja. Förutom att man måste känna att man också kanske klickar med den här personen och känner till lite till mm. den. Och det tar ju också tid att bygga upp. Eh, men ibland kan det ju vara så att man behöver också träffa en annan person. Och då kan det, alltså Den informationen är också många som inte vet om. Liksom mm. Att man har rätt att byta om det skulle vara så. Mm. Mm. Eh, tycker du att det är mycket ojämn hjälp och stöd man får beroende på var man bor i Sverige? Jag tänker att ni får ta del av rätt så många historier där ute. Alltså, upplever du att det är det blir en... att det inte är jämställt i den här frågan? Utan att... Det absolut är inte jämställt. Liksom. Det ser vi jättetydligt, mm. vad det finns för tillgänglighet. Och hur väl det är anpassat efter unga själva. Det varierar ju väldigt mycket. Sen varierar det också bara från individ till individ. Vi vet att det finns, det vill jag bara poängtera, att det finns jättemycket bra personer som jobbar med det här. Men vi möter väldigt många unga som inte heller blir tagna på allvar, och som inte blir lyssnade till. Och kan vi inte bemöta en person med värme och omsorg när den kommer och ber om hjälp, då spelar det ingen roll hur jämlika resurserna är om vi inte kan bemöta rätt. Liksom, utifrån det sätt som den enskilde unga önskar. Liksom. Mm. Ja, jag tycker det är ett jättebra initiativ tidigare, den här föreningen. Och Hade det funnits på min tid, så hade jag förmodligen hört av er på er chatt. Mm. Men det fanns ju inte då. Utan man fick mm. dela med livet som det var. Liksom. Mm. Men jag vet också att ni brukar vara på Almedalen. Mm. Mm. Och förra året så drog ni igång det här, ungas beställning mm. till samhället. Och i år, ska ni vara där i år? Yep. Och Vi kommer fortsätta med ungas beställning bland annat. Ja. Som en uppföljning för att se. Förra året presenterade alltså unga sina förslag. Och så besvarade prof professionsföreträdare, det vill säga allt ifrån rektorer, lärare, till elevhälsa och så, vidare och så vidare. Som besvarade på hur de kunde kanske besvara mot det här. Och Sen fick landsting och kommunalpolitiker besvara hur de då skulle göra det här verkligt. Ja. Eh, och I år ska vi köra ungefär samma sak. Unga har konkretiserat förslagen, som de har fått lite mer tid nu. Eh, och Dessutom så är det ungefär samma professionsföreträdare och eh, kommun och landstingspolitiker som ska besvara vad de har gjort sedan sist. Det är bra! Ah. Där får de lite piskan i ryggen nu då. Ja. <laughs> Har de inte gjort något så det bästa och göra det fort nu. Ja, och verkligen, och att börja med det. Det som de faktiskt sa när vi körde förra året, jag kollade på det, det finns, jag tror fortfarande det fortfarande finns kvar om någon skulle vilja kolla. Eh, psykisk hälsa-huset hade sänt det live, det är Uppdrag psykisk hälsa, i SKL, Sveriges ja. kommuner och landsting som eh, spelade in det, så jag tror det fortfarande ligger kvar om någon skulle vilja kika på det. Men då sa de i alla fall att psykisk hälsa i läroplanen är ju det de skulle kunna göra ganska direkt. Och det har ju faktiskt inte hänt. Sen tar ju saker och ting tid, det vet vi ju om också. Men det ska bli intressant att se vad de säger nu. Mm. Sen har vi ju lämnat över som sagt till socialministern, Annika Strandhäll, förslagen. Men det är ju den statliga nivån. Och de har ju ett ansvar och kommuner och landsting har ett ansvar. Eh, separat så att alla politiker behöver gå in och ta ansvar för mm. att det faktiskt händer. Nu när unga har lagt ner tid på att berätta vad det faktiskt är som de vill ha. Alltså de är i princip ger ju samhället nycklarna till göra så här så ja, kommer det bli bättre. bättre alltså snacka om att bara få godiset serverat. Det är, rätt, liksom. ja, ja. Det är ju <laughs> verkligen det. Ja, alltså, Sen är det inte alla som eh, är helt med ungdomarnas förslag, även Eh, om ungdomar och unga vuxna är de enda experterna på sin egen situation. För det är bara de som vet hur det är att vara ung idag. Jag är 26 och jag kan inte berätta, jag kan inte företräda personer som är 16. Det har hänt så mycket sedan dess. Liksom. Och det måste vi bli mer ödmjuka i. Mm. Jag såg till exempel att det var en politiker som hade besvarat ungas beställning med att det var en blomsterbukett och att det här inte alls var det som behövdes. Eh, och Det gör mig väldigt frustrerad och lite skräckslagen faktiskt. Att vi... Sen är det jättemånga som går in och verkligen ne, lyssnar på det här nu och försöker agera utifrån det. Men det finns också ett stort motstånd till att unga själva ska tycka, för att de inte är kompetenta nog. Liksom. Och det är ett problem. Alltså det är, ja, det är det, ju. Alltså det är de här människorna som är utsatta som... Nej. Och det, där, och det, det där gör mig bara förbannad. <laughs> ja. Mm. Ja men du jag tänkte på det här, det här ungas beställning till samhället. Mm. Så de nämner ju ingenting om BUP eller psykiatrin. Mm. Eh, och jag vet ju att det, många eh, partier vill ju nu satsa på BUP. Mm. Hur, hur, ser, hur ser ni på det? Eh, unga har ju medvetet valt att inte prata så mycket om det. Just eftersom det är en beställning i det stora hela till samhället. Eh, och som de har berättat för mig så handlar det om att man vill ha mer lättillgänglig stöd. Barn och ungdomspsykiatrin är inte så lättillgängligt och kanske inte heller är deras uppgift att vara det. Eh, på Tilia ser vi ju, vi, vi blir ganska, ja men lite frustrerade eller känner oss missförstådda när nu när, när det sker så mycket politiska satsningar på barn och ungdomspsykiatrin. Inte för att barn och ungdomspsykiatrin inte är viktig, för den är jätteviktig. Men det vi glömmer är att barn och ungdomspsykiatrin är en högspecialiserad vård. Och egentligen till för dem är en mer komplex problematik oftast. Eller en eh, sjukdom eller annan typ av diagnos. Men den psykiska ohälsa som främst växer, eller som rapporteras växer, är ju det som vi på TILA då kallar mellantinget. Det som handlar främst om oro, ångest, stress. Eh, och Jag brukar dra en liknelse mellan eh, somatiken och eh, psykiatrin. Eh, mm. Just att så här, skulle jag ha halsfluss, så skulle jag ju gå till en vårdcentral. Eh, för att få hjälp och stöd med det. Liksom. Eh, men nu är det som att vi vill att alla med halsfluss ska gå till öron hals på sjukhuset, vilket är en specialistverksamhet. Mm. Och, eh, och skulle vi pusha alla, med halsflöds dit så skulle vi skapa typ systemkaos. Eh, just för att den specialiserade vården är till för få, som är lite mer, har en mer komplex problematik och behöver mer hjälp. Och detsamma gäller ju psykiatrin. Eh, så det blir eh, ganska stort missförstånd i det, när vi inte särskiljer begreppen, utan bakar ihop allting runt ett paraplybegrepp, psykisk ohälsa. Eh, Sen ser vi ju också att många av de unga som vi möter har ju liksom mått dåligt ganska länge, inte fått rätt hjälp och stöd, har inte varit tillräckligt sjuka för psykiatrin. Men förr eller senare blir de ju det. Och samhället pushar unga till att faktiskt bli mer sjuka för att det är enda sättet att få hjälp oavsett vad det nu kan bero på att man blir mer sjuk. Liksom. Mm. Och det är jättebra att ha barn och och psykiatri i helhet. Och ha specialiserad vård. Ja, för de som behöver, behöver det. det. Mm. Men vi ska inte pusha in folk som inte behöver det, till att behöva det. Um, jag brukar förklara det lite som en triangel. Eller pyramid snarare. Mm. Um, och där har vi, på toppen har vi psykiatrin. Liksom, och i botten kanske vi har till exempel förslag som psykisk hälsa, läroplanen till exempel, att vi pratar psykisk hälsa och att det blir, ja men vi får ökad kunskap om det. Eh, men istället så lägger vi satsningarna på, den stora satsningen på barn och ungdomspsykiatrin vilket gör att pyramiden blir tvärtom och vi pushar hela samhället till att bli mer sjuka liksom. Eh, och det vi måste komma ihåg är också att 80 procent av eh, barn och unga, enligt de rapporterna i alla fall, visar ju på att de upplever att de har hälsa. Då blir det jättekonstigt att vi väljer att lägga allt fokus på barn och De måste få vara den högspecialiserade vården de är. Ehm, dessutom så pratar vi allihopa om kör till barn och att det är de vi måste minska. Men vi minskar ju inte dem genom att enbart erbjuda en typ av instans av hjälp och stöd. Nej, utan ehm, om man förebygger tidigare. Exakt. Ja. Och det är de insatserna vi definitivt saknar och det är de insatserna de förebyggande och främjande insatserna, men också tidiga insatser, är det ju det unga föreslår i unga, beställning till samhället. Så det är de som har helhetstänket och hälsatänket, för att psykisk hälsa eller psykisk ohälsa är ju en folkhälsoutmaning, och inte en utmaning för enbart sjukvård. Sjukvård är en jätteviktig del, men är ju en sån liten kärna av allt det här. Eh, och det måste man komma ihåg, för det blir jättekonstigt i mina öron när det är liksom slagord som vi ska bekämpa den psykiska ohälsan, eh, ingen ska behöva må dåligt och så, vidare och så vidare. Men sen sätter man insatser först när det har blivit till och med sjukdom. Vilket för mig låter snarare som, vi ska bekämpa den psykiska ohälsan först när du får den. Alltså mm. det blir jättekonstigt. Mm. Eh, så vi skulle verkligen vilja se att man också börjar sätta in insatser, som är förankrade i unga framför allt men som också innebär tidigare. Det spelar ingen roll hur mycket pengar barn och får om unga inte ens har ord för det som faktiskt pågår. Så det skulle vi verkligen vilja se en skillnad på. Det är musik oh, wow. för mina öron. Oh, Snacka om att verkligen, ta, alltså där sparar man ju mycket pengar också. Om och vi mänskligt lidande. Ja, det också. Men jag, jag, nu tänker jag ja. på politiker som ja. lyssnar och som bara ser pengar. <laughs> ja, vill ni spara pengar, så ser ni till att hindra den psykiska ohälsan innan den ens uppstår. Mm. För då, det, ska, det gynnar alla. Exakt. Det gynnar samhället, det gynnar det mänskliga lidandet, och det mm. gynnar arbetsbelastning, ja men allt Exakt. på det planet. Och framförallt också finns det en jättestor komplexitet i att barn och ungdomspsykiatrin vänder sig till barn upp till 18 år och många av den, st grupp, eller den stora gruppen som växer är ju 16-24, det vill säga majoriteten får inte ens söka vård i barn och ungdomspsykiatrin, eller kommer hamna i det glappet att de snart kommer att fylla 18. Mm. Så det måste man också ha i åtanke när man pratar om det. Det blir väldigt fel, liksom. speciellt när man pratar om psykosomatiska besvär, och sen lägger insatser på högspecialiserad vård mm. inom psykiatri. Det går inte ihop och inte åldrarna heller. Tycker du att åldern, tycker du åldern borde höjas? Eh, det tror jag inte, igen, att jag är rätt person att svara på, Nej. eller för. Däremot så krävs det någon typ av, eh, typ av sätt där man minskar eh, det här glappet som finns idag mellan 18 Det är många faller också mellan stolarna som konsekvens. Eh, och dels att det blir väldigt, väldigt svårt för barn och unga att söka eller unga framförallt, att söka hjälp efter 18 år. Så någon typ av eh, verksamhet som vänder sig direkt till unga vuxna hade ju underlättat. Mm. Sen vet jag inte riktigt om de ska höra ihop och hur det skulle funka. Liksom. Det måste unga själva få svara på. Men eh, det finns absolut ett behov av något som vänder sig till unga vuxna. Och som vänder sig till, till barn och unga som har, inom citationsstreck, lättare psykisk ohälsa. Som liksom. möter oro, ångest, stress. Det går inte liksom att behandla bort skolstress. Det är ett samhällsstrukturellt system. Du kan inte bara, nu ska jag behandla dig och sen ska du gå ut och leva i samma destruktiva strukturer. Utan då måste vi förändra strukturerna och stötta unga samtidigt. Du kanske ska bli politiskt aktiv, Lollo? <laughs> <laughs> <här> <här> nej, nej, nej. Panik. <här> jag jobbar med en det Och avslutningsvis, skulle jag, det är anmärkningsvärt, med att tala om Almedalen som vi ska dit är ju för att unga själva ska komma till tals i de frågor som rör unga själva. Eh, även om det jag började med var ju att det har hänt jättemycket positivt att unga får komma till tals, vilket är fantastiskt. Eh, och att de har fått gjort det med respekt. Det har inte varit lite gullgull -gull på det, utan det har faktiskt varit genuint och på riktigt, vilket är ja, en seger i sig. Men det är anmärkningsvärt att, att vi är de som behöver kriga för att unga ska höras och har behövt gjort det sedan dag ett tidiga Telia startade, liksom, har vi ju hela tiden krigat för att unga ska komma till tals och unga själva har stått och krigat och fightats och kämpat. Liksom. Eh, det borde ju snarare så vara så att politiker själva vill, vill komma till barn och unga och fråga. Det är ingen annan som vet. Vi, kan, vi kan inte lösa, liksom, ibland hör jag jag gillar politiker, det är inte det liksom. Men ibland hör jag folk som är runt 40-50 som står och berättar om hur det var när de gick på gymnasiet, och det var ju något helt annat än de som är idag. Som sagt, jag är 26 och jag är alldeles för gammal för att tala för dem som är 20. Mm. Um, så de borde ju liksom bara typ ringa och fråga, mejla, kontakta oss och bara vad, vad upplever ni? Vad upplever unga själva liksom? Uh, speciellt när de är till för våra medborgare och när man inte pratar med våra medborgare så vet jag inte riktigt vad deras uppdrag är. Även om jag vet att de har kort tid på sig att fatta beslut, så borde man i så fall skapa en struktur där man mm. bara stopp, vi måste fråga först, så att våra satsningar blir verkningsfulla för de som är unga idag. Så klokt. Annars kastar det, vi pengar i sjön. Jag tycker det är jättebra att ni jobbar för att skapa den här medvetenheten hos politikerna. Mm. För de behöver den hjälpen. Ja. De behöver organisationer som er mm. som berättar Snälla tänk så här. Mm. Aha, det kanske vi ska göra. Exakt. Mm. Och, och det, det är ju jättebra ju, initiativ. Civilsamhället behöver ju finnas. Ja. Eh, såklart. Precis som att vi, vi behöver politiker som driver och kämpar för de här frågorna. Ja, Men det borde vara mer naturligt att de faktiskt Mm. Frågar, ja. typ som Ungas beställning, där har de liksom kallat in unga och bara ni får formulera vad helt fritt. Vi kommer inte lägga oss i det, ni är de enda experterna. Och så borde ju politiken också göra i mm. flera områden än bara barn och unga såklart. Precis. Men att fråga vad är det ni behöver, vilka förändringar skulle skapa mm. skillnad i era liv? Mm. Vi kan inte sitta och gissa, så det är ju liksom. Då blir insatser inte förankrade i målgruppen och då blir de verkningslösa många gånger. Så skulle man fråga barn och unga så finns det en ungas beställning att gå in och kika på. <laughs> det gör det. Eh, på föreningen tydliga.se Ja, och den finns också på samordnarepsykiskhälsa.se Som är eh, då nationell samordnare i psykisk hälsa. Eh, men om du fick en önskan att förändra världen till det bättre. Vad hade du gjort då? Och världsfred är inte på kartan, för det är för lätt. Eh, jag skulle nog eh, se till att alla fick verktyg eh, att jobba med sin självkänsla. Jag tror att om alla skulle känna tillit till sig själv eh, som person oavsett om man kanske har psykisk ohälsa eller inte eller eh, tycker själv att man eh, presterar enligt normerna eller inte om man inte vet eller extrovert. Alltså oavsett vad man är, att man har ett värde i det och inte i det man gör. Eh, jag får liksom en känsla av att eh, fler skulle kunna ge samhället på... Eh, nu ska vi se, ska jag ska försöka förklara det här. Jag tror att många skulle behöva självkänsla. Eh, och Våra beslut skulle dessutom bli bättre för det skulle inte finnas ett pre prestige. Kolla vi på psykisk ohälsa så vill ju alla nu vara innovatörer och lösa det här. Liksom. Och gå in och jobba i sina, även om de fortfarande är kvar i sina studier och jobbar. så ska alla gå in och vara lösaren på problemet. Men det är en komplex problematik där unga är de enda experterna på sin egen situation. Eh, och Jag tror att vi skulle våga också vara mer ödmjuka i det och släppa fram dem. om fler hade självkänsla också. Och även för unga själva såklart. tycker det var ett jättebra ja. förslag. Mm. Det var ett konkret förslag. Mm. Mm. Eh, ni har ju en podcast. Mm. Eh, vad heter den? Tidliga podden heter den. Ja, och vad pratar ni om där? Eh, vi har, just nu har vi två säsonger. Säsong ett så är det unga själva som blir intervjuade om ja, men det de har upplevt och varit med om. Mm. Eh, och säsong två nu så poddar vi om, eh, ja, tillsammans, eller egentligen det är jag och Anso som också jobbar på Tilia. Eh, så vi poddar om de ämnen som är väldigt återkommande i vår stödverksamhet. Eh, med liksom fokus på att också kunna ge olika typer av verktyg. Eh, men inför varje podd så sänder vi också och tar in åsikter direkt för unga, vad det är faktiskt vi ska Prata om. men det om ämnena vi pratar om är inte kanske det man tänker alltid på direkt kopplat till psykisk ohälsa, utan ämnen som finns bakom. Bland annat är självkänsla. Finns det ett avsnitt om man är mer intresserad av att veta vad det är jag tycker det är så bra? <laughs> eh, men stress och prestation och så vidare. och så vidare. Ämnen som unga själva vill att vi pratar om. Och sen kommer det komma en säsong tre. Eh, oh. Där det enbart är unga. Så, så att det kommer Det låter jättespännande. Mm. Mm. Eh, livesänder, vad livesänder ni? Ja, vi livesänder på Instagram, där heter vi Team Tilia, eh, Och Där livesänder vi såklart också om andra saker än vår podd. Eh, men där samlar vi oftast in de mesta åsikterna och tankarna och funderingarna kring vad det är vi ska podda om. Mm. Så är du intresserad av att följa er, mm. eh, Team teamtilia, så mm. gå in och följ mm. dem på Instagram. Mm. Har ni Facebook-sida med? Vi har Facebook-sida också och då heter vi bara Thiele. Gå in och följ där med ah, då. Följ, och följ och följ överallt. Ja. <laughs> och podden hittar ni på? Ah, där överallt. poddar finns. Alla liksom poddar och, Spotify. finns. Mm. Mm. och finns också på vår hemsida. Ja, Direkt. Föreningen Ja precis. Och känner ni att ni vill, alltså att, ja, men jag kanske behöver lite hjälp och stöd och mm. hade velat chatta mer. Då kan man ju gå in på Föreningen Ja, och Rätt. där finns all information om vår stadverksamhet. Där hittar man också bloggar. Eh, om personer som skriver om ämnen som rör psykisk hälsa och ohälsa. Bra. En bara liten sista, för nu kanske det är någon som sitter och lyssnar och funderar lite på men eh, vad, är, vad är självkänsla? För det, det är ett mm. svårt begrepp. Kan du bara förklara det lite snabbt? Ja. Eh, självkänsla, det handlar alltså om mitt värde som person och människa. Den jag är. Eh, medans självförtroende handlar om det jag gör. Mm. Alltså min tillit till att eh, ja, prestera i skolan eller vad det nu är jag ska prestera. Det handlar liksom om det mm. jag gör. Så det är, man behöver både självförtroende och självkänsla och eh, framförallt en balans mellan detta. Oftast så ser vi en väldigt obalans där självkänslan är väldigt låg. Och självförtroendet är mer avhängigt. Och det gör oftast som en konsekvens i att man kanske slår ner på sig själv. Att man känner att man misslyckas och gör fel och att då hela en själv blir fel. Mm. Istället för att kunna särskilja det. Liksom. Sen betyder det inte för att man har självkänsla att världen och livet är på topp alla dagar. Utan det går upp och ner precis som för alla andra. Bra. Så stort tack för att du ville medverka i vår podd och för att vi fick komma hit. Tack själva. Det. det var allt för idag. Ja. Mm. Eh, och oss hittar du på sociala medier. Facebook, Twitter, Instagram under namnet politikpratarna. Eh, vi har en mejl. Politikpra politikpratarna at... Info info at. politikpratarna.se. <laughs> och en hemsida. Politikpratarna.se. Eh, och vårt betygssystem funkar ju nu äntligen, nu tjatar vi om detta mycket, men gå jättegärna in och betygsätt oss i podcaster så blir vi jätteglada. Eh, fem stjärnor såklart! Och en bra kommentar! <laughs> ja, <precis. laughs> eh, det var allt för idag, jag heter Madeleine Almqvist och med mig har jag Maria Almqvist och det är vi som är Politikpratarna. då!